Potenser, i och med att det är 2a. Eller med 2b också. Men potenser. Eh, om jag skriver eh, ett tal till exempel 2, Aha, jag har ingen penna. Jag vill inte ha svart. Två på 1 till 5. Då har vi en potenstal. Eh, ett tal i potensform. Skulle heta. Och det här, tvåan där, heter bas. Och den här heter exponent. Vad det innebär då, så att två upphöjt till 5, och kan man läsa två upphöjt till 5, eller 2 två 5, äh, upphöjt till 5. Det innebär att du har två år, produkt av två år, fem två år om man säger så. Alltså två gånger två gånger två gånger två gånger två. Eh, fram till i en, eh, nästa avsnittet handlar det om potenslagaren så kommer ni förstå varför Herman, att det är två upphöjt till fem är samma sak som två gånger två gånger två gånger två. Den här är potensform. Den här är eh, faktorform. Och sen vi har också naturligtvis värde på den. Så om jag räknar ut den så 2 gånger 2 är 4, 8, 16, 32. Då är det här är produkten. Faktura, faktorform. Och det här är potensform. Tiopotensform. Eh, det här är lite speciellt när, när man skriver till exempel 25. Och det är egentligen samma sak som 2 gånger 1,5 gånger 10 eller 352 är 57 och det är nästan ungefär 3,6 gånger 10 upphöjt till 1. Gånger hundra säger man. Ja, säger man hundra. Hundra. Och då om man har tio som bas. Här är tio. Här är hundra. Den här hundra, den här hundra. Det är samma sak som tio gånger tio. Eller tio på i del två. Om man har tio som bas så heter det form. Så om vi har 1000, det är exakt samma sak som 1,0 multiplicerat med 10 på ytterligare 3. Det är också 1000. Och då har vi den där 10 som basen, så heter det 10-potensform. Om man skriver på det här sättet som jag har gjort nu, den här, på det här sättet som jag har gjort, den här nu är 3,6 gånger 10 på ytterligare Om man skriver på det här sättet, då heter den grundpotensform. Och i den här eh, genomgången så ska jag gå in introducera också eh, när det är mindre än noll, alltså den här. Så. Då har jag naturligtvis 0,001, alltså tusen dollar. Om jag omvandlar den här till en potensform så får jag 10 gånger 10 tio gånger 10. Så får jag 10 upphöjt, 1 till 10 upphöjt till 3 delar. Och eh, En av de lagarna i potenslagar är att den säger att om det här, om vi poppar upp den där, då blir det 10 upphöjt till negativ 3 istället. Så den här är exakt samma som 10 upphöjt till negativ 3. Om jag har en tiondel då är vi vana att skriva 0,1. Det kan också kan vi skriva också 10 poäng till negativ 1 därför att exponenten där är 1. Några till kan vi en annan penna. Så om jag har 3 gånger 3 hundradelar det är samma sak som 0,003 eller 3 10 poäng till 2 delar så har man 3 multiplicerat med 10 upphöjt till negativ 2. Så länge ni tar den uppe så blir det negativ. Och tar ni den nere då blir det positiv igen. Jag ska förklara lite till, lite mer än så. Men den här, om det är liten eller i små tal så pratar om negativ exponent och om man pratar om stora tal så pratar man om positiv exponent. Ska vi titta på några exempel nu då? I A där, skriv 10 upphöjt till 3 i faktorform så so vi har 10 upphöjt till 3, är samma sak som 10 gånger 10 gånger 10. Ni behöver inte räkna, de har inte sagt att ni ska räkna det. Och sen i B, tar vi en annan penna, så ser man x gånger x gånger x gånger x, det är samma sak som x upphöjt till 4. Och det heter potensform. Beräkna 4 plus 2, en annan exempel. 4 plus 2 gånger är 5 upphöjt till 2 utan räknare. Och nu kommer det prioriteringsregel. Vi har exponent nu, det är den som är vi ska göra först. Så har vi 4 plus 2 multiplicerat med 5 gånger 5. Nu har vi multiplikation så 5 plus 25 gånger 2 är 50.